så högt som möjligt, men på hästarnas villkor. OS och VM och alla stora nationshoppningar, och målet är att bli nummer ett i världen. Vad tror du är de viktigaste erfarenheterna och nycklarna för att nå dit? Vad är det som krävs? Men jag tror att man har ett genuint hästintresse, att man tycker om hästen. Att man tycker om att umgås med hästen och kanske inte bara sitta och rida, alltså att göra timmarna i sadeln, utan att man faktiskt umgås med hästarna utöver ridningen. Och att man är intresserad av att lära sig hur hästen fungerar. Tycker det är så tråkigt att bara sitta på ridbanan och trimma och bara göra det tråkigt, tycker han. Han tycker det är jättekul att komma iväg och hoppa, och han tycker det är kul att rida ut allt, så får man göra det lite som man tycker är kul liksom. För att man ska få honom motiverad och han ska prestera, och han gör bra prestationer på tävling när han är glad, och då får han vara glad. Ja, det får det vara. Sen februari 2021 är ATG-talangen André Brandt beridare hos Roine och Sofia Farman Zetterman på Magic Park Stables. Han är en stjärna på att utbilda unga hästar. Man känner redan när man hoppar lite hemma om de är tävlingsindivider eller inte, för man känner att de ger lite extra och att de fightas lite mera. Att han går med öronen fram och att han tittar lite överallt, och han är hela tiden med. Så det är också en väldigt bra egenskap som jag tycker om när hästarna har. Våren 2023 innebar internationellt genombrott. U25-lagvinnare och individuell tvåa på mäktiga stortävlingen Sotermes i Paris. Och placerade i Grand Prix på hemmaplan i Skandinavien. Det kändes som att vi hade väldigt mycket bra förberedelse inför Grand Prix, så att vi hade möjlighet att kunna göra en bra prestation. Hon är väldigt nöjd över hur hästen tog an uppgiften, för han har aldrig gjort en så stor uppgift själv, varken jag eller hästen. Så vi båda var debutanter och gröna på den nivån. Så det var väldigt kul att vi fick åstadkomma det ihop, och det var ett fint moment mellan mig och hästen att få göra det. Man känner själv att man vill prestera och man vill göra det bra, för man vill visa att man kan, och när man får chansen, och man vill visa för Svenska Ridsportförbundet och Henrik Ankercron och alla dem att man kan prestera under press och att man kan göra en bra prestation. Jag tycker att jag är mentalt stark, men det tycker väl många, fast man kanske inte är det egentligen. Men jag har, sen jag var liten, så jag tyckte att tävlingsmomentet har varit väldigt, väldigt kul. Det har varit något som har triggat mig och något som har gjort att jag vill komma framåt, och har gjort att jag är ännu mer petig och noga hemma, för att jag vill se så att allt stämmer och att allt funkar när man väl kommer på tävlingsbanan. Framgång har gjort starkt avtryck, och nu är han en vars kunskap Ridsport Sverige gärna söker. Nu är du ju på plats här på Göteborgs fältridklubb för att ha en klinik. Vad tänkte du när du fick frågan om att komma hit? Men såklart jätteroligt. Jag har mycket träningar själv, och jag tycker jättekul att det är yngre människor och även äldre som vill komma och träna för mig och ta hjälp av mig och få lite kunskap. Det känns som att jag själv blir lite mer noga och lite mer målinriktad. För det känns som att man tänker en extra tanke när man väl sitter där på kliniken. Kan förklara det på ett annan nivå än vad man kanske tänker när man rider hemma själv på ridbanan. Och det tar jag verkligen åt mig och blir ännu bättre, känns som, efter när jag kommer hem från en sån klinik. Jakten på detaljer ständigt är. Sneglar gärna på svenska världsettan Henrik von Eckermann. Och kanske är det precis det som kommer att ta André Brandt just dit han vill. Jag kollar jättemycket på alla svenska ryttare och internationella ryttare, men framförallt på Henrik som är otroligt bra. Och jag är lika fascinerad varje gång när han hela tiden kan komma ur sväng och han bara keep going mot hinnet. Han har mer balans på bakbenen och han får alltid sådana fina framåtlägen. Det är sådana små saker som jag tittar på hela tiden för att bli ännu bättre och kunna bli ännu snabbare och vinna ännu mer.